En bench. Kasta en bomb. Mob på sig. Grenade out! En dead off. Men det där var jag smakar jungel. Du kan hålla stairs va? Jag smakar ju. Alltså Jennifer! Han är bakom dig! Gick inte du upp slope eller? Jo. Här var han. Jaha, jag är ju... Jag vet inte. Du vet inte? Jag har inte sett någon. Bring down smoke! Det kan vara psych.